God morgon, god morgon och välkommen till kökets middag. Idag ska vi laga torsk, rimma torskrygg som vi ska ångkoka i ugnen. Vi ska göra en sås med lite ägg och forellrom och dill. Och så ska vi ha spetskål och gurksallad. Skära torsken och så kommer jag lägga upp dem i formen. Och rimma den lite grann, salta den så den får stå och rimma till sig. Och sen ska jag ha lite vatten i botten på formen. Klicka över lite smör och täcka med aluminiumfolie. Så nu kör jag in den i ugnen på 200 grader. Och då blir den ångkokt. Då börjar det ånga in i den här formen där med folien över. Och det är skillnad med att man skulle ha folien ovanpå utan folie. Då skulle man ju få den bakad och få en liten annan yta på den. Men nu vill jag ha den lite ångkokt nästan sådär. Såsen. Nu ska vi göra såsen. Vi ska ha lite smör och lite mjöl i botten som en redning. Och sen ska vi ha lite grädd och mjölk. Koka ihop det lite grann. Och sen ska vi ha lite hackade ägg i det och forellrom och dill. Jag har skurit spetskålen här i grova bitar. Man kan skära vilken storlek man vill, om man vill strimla eller vad som helst. Sen ska vi smälta lite smör med citron där också. Vända ner spetskålen och bara svänga runt den i det här. Så det blir lite syrad kål. Och sen det sista vi gör så vänder vi ner lite gurka också. För att få lite krisp och fräschhet. Gurkan, den skalar jag och sen så kärnar jag ur den och det får den lite mer elegant. Skalet blir lite tufft att ha den här varma salladen. Och kärnhuset gör ju också att det blir lite för vattnigt så då tar jag bort kärnorna. Allting bara blir klart här nu. Torsken är kommit ut ur ugnen precis, det ser ju superfin ut. Jag hackar lite dill som jag ska ner i såsen med ägg och forellrom, avslutar den med det. Och sen ska gurkan vändas upp med spetskålen varm här och lite citronsaft och salt. Var vi klara? Tema mycket sås här idag. Det är så gott i torsken som är ångkokt här. Och potatisen och spetskål och gurksallad. Receptet finns på köket.se som vanligt. Ha en fin dag nu. Hej då!